Okej, så jag har kommit hit till Rissne station. Och jag tänker, jag har inte varit vid Rissne så mycket. Jag har ju varit här, men jag har aldrig gått av och liksom utforskat så vad finns i Rissne. Jo, i den här videon så ska vi gå runt och utforska speciellt tunnelbanestationen, men också vad som finns i Rissne. Så Rissne station har flera busslinjer, till exempel 504, 155 och 157. I området ligger även Rissne torg som har några livsmedelsbutiker. Och tunnelbaneentrén ligger i mitten av torget och har en byggnad där man faktiskt kan se ner till rulltrapporna. Ingången är den enda som finns vid Rissne station, eftersom man har en ut- och inneingång. Och precis utanför så ligger även utbyggnaden för tvärbanan som kommer 2026-2025 åka rakt igenom Rissne torg. Så som ni hörde i voiceovern, det är inte bara bussar och tunnelbana som ska finnas här, utan här kommer faktiskt tvärbanan. Jag tror det är 2025 den kommer hit, kanske 2026. Och då kommer den förlängas från Bromma flygplats ut via Solvalla, Ursvik, hit till Rissne, över till Kista, vilket kommer göra en bra länk mellan Rissne och Kista. Och sen ut till Helenelund. Så här kommer det gå tvärbanespår i framtiden. Ja, nu ska vi sluta prata om utsidan och ta oss in i Rissne station. Genom faktiskt den enda entrén, eftersom Rissne station bara har en uppgång. Nu på väg ner för den blåa rulltrappan som de har här vid Rissne. Jag vet inte riktigt om det finns så många andra sådana här. Jag vet att det finns en röd i skarp. Ja, när vi kommer ner här så får vi se då designen på Rissne. Ja, ni ser kanske redan att det här är väldigt speciellt och också väldigt fantastiskt station. Okej, så det första man märker när man kommer ner hit är ju designen. Och ja, vad är egentligen det här? Jo, vi går längst bort och ska jag försöka förklara vad allt det här betyder. Nu när tåget åker iväg här så kommer vi kunna förstå lite av den här texten som finns här. Så det är ganska komplicerat. Men de här stjärnorna här, det är alltså stora händelser eller stora årtal. De här stjärnorna 100, eller jag menar förlåt, år 0, 500 och 1000. Och det är på väggen så står det stora världshändelser. Så det är kanske lite svårt. Här kan vi till exempel läsa Indien bildas Krishnariket, kanske det står. Kan vi fortsätta lite mer? Blottar allt ses som en växling mellan yang, manligt värme, liv och ljus, och yin, kvinnligt kyla, död och mörker. Nu är vi då på år 0. Och jag tror att om vi fortsätter dit så går vi minus. Jag vet inte riktigt. Här ser ni i alla fall hur det blir mer och mer världshändelser. Och i slutet där så är det otroligt mycket. Vi kan bara gå runt och läsa lite. Första Sankt Peterskyrkan i Rom. År 500. Araberna börjar använda de indiska sifferbeteckningarna. Runt år 800. Ja, jag tror ni har fattat nu. Det är helt enkelt världshändelser. Vilket jag tycker att det är väldigt fint att de sätter upp här. Och ja, lite som en sträcker genom livet. Det här är bra. Här har jag en dödskalle och jag förstår det. Pesten når Europa och pestepidemin börjar i Asien. Om vi går över hit, nu är vi 1700, 1800, 1900 och här har vi kommit till 2000-talet. Och för att fatta det här lite udda systemet med alla färger, så ska vi gå till den här tavlan. Och här kan du se att det blåa handlar lite om vetenskap, det gröna om politik, gul religion, rosa, rött samhälle och lila är kultur. Och ja, när man står och läser efter ett tag här så märker man ju, ja, det här stämmer. I gula till exempel där, Europas största häxprocess i Schweiz handlar om religion. Så kan vi gå till exempel till politik. Ser vi här att Israel bildas. Ja, ni fattar. Det här är ett väldigt fint system tycker jag.
Sen går vi över hit till andra sidan. Och här har jag inte riktigt förstått kartan än. Men vi kan då ta... nu ska jag sluta prata om konsten. Det här är jättetråkigt att lyssna på. Men jag tycker det är intressant. Så kan ni läsa här om konsten. Ja, jag tänker att där längst bort börjar vi 3000-talet. Och sen kommer vi till ungefär 2008 här. Och konsten började här 1985. Så jag vet inte riktigt hur de har kunnat skriva fram till 2008. De kanske har uppdaterat. Här verkar också stämma över här med det gröna. Det oceaniska rikets framgångar beror på starka vänskaper och en slagkraftig här. Ja, här finns det också mycket information och också en världskarta som går tillbaka i tiden. Också lite kartor av länder. Här ser vi till exempel Romarriket. Och det arabiska riket, kommer inte ihåg vad det heter. Jag kom precis på att det är det ottomanska riket. Som ni ser där bakom mig också. Ja, vad finns mer då? Jo, om vi inte tänker på konsten så är det ändå en ljus och fin station. Och något som gör det lite finare också är de här pelarna på sidan också. Som lägger till lite färg. Ja, nu kommer mitt tåg där bakom till Kungsträdgården. Men om jag skulle sätta en rating på den här stationen så skulle den ändå få en 9 av 10. Jag tror inte man uppskattar den här så mycket förrän man faktiskt går av och läser allt och kollar på systemet och fattar att det här är sjukt mycket fakta och arbete som har lagt in för att kunna skapa ett sånt här konstverk. Så ja, rekommenderar att åka till Rissne. Kommentera om ni vill att jag ska åka och utforska fler stationer och säg även vilken station jag ska åka till. Ha det så bra. Hej då.